Ariana. Vai uma roupa pra Ariana. Vi är borta nu, då är vi borta. Ja, nu är vi borta, nu är vi, vem fick det? Fick jag? Det var någon annan. Feindlich attack! Ja, då tar jag min, då tar jag min ägare igen då. Den namna O. Där drüben ist der Sanitäter. Och där kan man köra över. Fick han med limpet alltså, fy fan, fyra stycken. Snyggt alltså. Oj, Laie, du får gilla ut det där tror jag. Let's show, got to. Return to the combat area. Soldat da drüben.
We have lost objective bottom. Jodå, de är här nu. Alla har limpet bakom här, vet du. Fan vad kul det är att se när de flyger. Alltså. Jävlar. Für Munition. Feindpanzer da drüben. Oh, da vor Gott. Munition für dich. Kolla vad jag tog folk, alltså. Fy fan.